Unchika. Hejsan. Idag ska jag börja med att berätta hur det här programmet kom till. Det var så att Elisabeth som är 10 år och Anna-Karin satt tillsammans och lyssnade på musik. Och då började Elisabeth fantisera om en låtsaskamrat och sedan skrev de en berättelse om det. Och den berättelsen blev det här tv-programmet som du nu snart ska få se. Men innan dess så ska jag prata lite på finska och berätta om det här programmet. Tänään tutustumme Esmeraldaan ja Katariinaan. Esmeralda on pieni tyttö, joka on juuri aloittanut koulunsa. Hän ja hänen äitinsä ovat äskettäin muuttaneet tähän kaupunkiin, ja Esmeraldalla ei ole kovinkaan montaa ystävää. Niinpä hän tuntee itsensä aika yksinäiseksi tultuaan koulusta, sillä äitikin on työssä, ja hän rupeaa piirtämään. Ja silloin syntyy Katariina. Esmeralda nimittäin piirtää piirustuslehtiönsä tytön kuvan, ja uskot tai älä, niin se tyttö astuu ulos piirustuspaperista, ja Esmeralda antaa hänelle nimeksi Katariina. Ja tytöt juoksevat ulos leikkimään. He alkavat etsiä aarretta, ja he löytävätkin lopulta sen aarteen, mutta sitä ennen tapahtuu paljon muuta. Katsotaanpa mitä kaikkea. Någonstans i det här huset bor en flicka som heter Esmeralda. Hon är 7 år och går i första klass i skolan. Ser du fönstret där det är prickiga gardiner? På andra våningen. Jag tror att det är där Esmeralda bor. Men Esmeralda är inte hemma nu, hon är nog i skolan. Eller kanske på väg hem. Om vi väntar ett tag så kommer hon nog. Ser du paraplyet där borta? Tror du att det är Esmeralda som är under det? Ja, i alla fall verkar det som om paraplyet bor i samma hus som Esmeralda. Det var ju inte Esmeralda. Det var ju en stor tant. Men där kommer visst Esmeralda i alla fall. Förut så bodde Esmeralda och hennes mamma i en annan stad. Och där kände Esmeralda alla. Men här känner Esmeralda ingen. Den här tanten och den här hunden känner Esmeralda till exempel inte. Ändå säger hon någonting till dem. Orm, säger Esmeralda. Tanten tittar på Esmeralda som om hon inte var riktigt klok. Och hunden tittar. Esmeralda blir jättegenerad. Tänk om tanten tror att Esmeralda menar att tanten ser ut som en orm. När Esmeralda tänker på det blir hon så nervös att hon säger orm. Orm igen. Sen börjar hon springa. Hon springer allt vad hon kan hela vägen fram till sin port. Och regnvattnet på trottoaren stänker upp på benen på henne. Men det känner inte Esmeralda. Och sen springer hon alla trapporna upp till sig. För hon har så bråttom att hon inte ens hinner vänta på hissen. Inte förrän Esmeralda kommer in till sig känner hon sig riktigt lugn. Hon går fram till fönstret med de prickiga gardinerna och kikar försiktigt ut.
vilken tur. Ingen tant som är en orm står och ser arg ut i regnet. Esmeralda känner sig glad för det en liten stund, men sen suckar hon. Det är alldeles tyst och tomt i våningen och det kommer det att vara i många timmar än innan mamma kommer hem från jobbet. Esmeralda tar fram sitt ritblock och sina pennor. Orm, skriver hon med stora röda bokstäver. Sen skriver hon orm minst 10 gånger med alla färger hon har. Hon har skrivit orm hela dagen i skolan. Orm. Och så ost också. Sen ritar Esmeralda en flicka. En flicka med långt svart hår och glasögon. Och så fräknar. Och en prickig blus och rutiga byxor. Förresten. Ena benet kan vara rutigt och andra randigt. Det ser ju fint ut. Sen är det skorna. Esmeralda suckar. För det är det svåraste hon vet, att rita skor. Man behöver ju inte ha skor. I alla fall inte på sommaren. Esmeralda ritar 2 fötter istället. Med fint rött nagellack på alla tårna. Sen ställer Esmeralda ritblocket i fönstret. Hon tittar länge på fräknarna och glasögonen och de fina rutrandiga byxorna. Katarina, säger hon tyst för sig själv. Hej Katarina. Kan du tänka dig vad som händer då? Nej, det kan du aldrig. I alla fall ser Esmeralda det alldeles tydligt. Ut ur ritblocket stiger Katarina. Först ser Katarina lite häpen ut, som om inte ens hon tror på vad som hänt. Hon tar några försiktiga steg över skrivbordet. Hej Esmeralda, säger hon. Det var skönt att få komma ut och röra lite på sig. Sen tar hon ett skutt ner på golvet. Och medan Katarina hoppar växer hon. Så när hon kommer ner på golvet är hon lika stor som Esmeralda. Vad ska vi göra, säger Katarina. Och så lägger hon sig på rygg på Esmeraldas säng. Hon sträcker upp båda benen mot taket och tittar på sina fötter. Snyggt nagellack, säger hon belåtet. Tack ska du ha, Esmeralda. Varsågod, säger Esmeralda. Hon stirrar på Katarina. Katarina tittar vänligt tillbaka. Hennes ögon ser så snälla ut bakom glasögonen. Ja, vad ska vi göra? Säger Katarina igen. Ja, vi kan väl gå ut, säger Esmeralda, för det är det enda hon kan hitta på att säga just nu. Hon känner sig fortfarande lite blyg för Katarina. Jag har ju inga skor, säger Katarina tjurigt. Nej, visst, säger Esmeralda, men du förstår, det är så svårt att rita skor. Det gör inget, säger Katarina. Vi kan låtsas att det är sommar ute. Ja, säger Esmeralda. Ja, det gör vi. Katarina hoppar upp från sängen. Kom, ropar hon, och så tar hon Esmeralda i handen. Orm, säger Esmeralda när hon springer fort ner för alla trapporna. Ost, säger Katarina. Och så skrattar de båda två allt. När Esmeralda och Katarina kommer ut på gården tror Esmeralda inte sina ögon. Det är ju sommar. Inte en regndropp och inte ett gult löv. Allting är som ett stort trolleri idag. Ska vi cykla? Säger Esmeralda till Katarina. Nja, säger Katarina. Jag vet inte riktigt. Du kan få låna mammas cykel om du vill, säger Esmeralda. Nej, säger Katarina och låter lite arg på rösten. Det förstår du väl att jag inte vill cykla på sådanas cyklar som jag inte känner. Nej, det är klart, tänker Esmeralda.
Katarina kanske tror att Esmeraldas mamma blir jättearg om Katarina lånar hennes cykel. Du kan få låna min, säger Esmeralda. Så cyklar jag på mammas. Nu ser Katarina ändå argare ut fast Esmeralda var så bussig. Måste man cykla, säger hon. Nej, säger Esmeralda och känner sig lite snopen det. Det är klart att man inte måste cykla, men det är ganska roligt faktiskt. Det tycker jag inte alls, säger Katarina med bestämd röst. Cykla fram och tillbaka och trilla och slå sig, vad är det för roligt med det? Esmeralda vet inte riktigt vad hon ska hitta på att säga. Aldrig har hon väl träffat en så konstig flicka som Katarina. Och tänk om jag skulle tappa glasögonen, säger Katarina ilsket. Kunde jag ju cykla, jag kunde ju cykla rakt ner i sjön och drunkna. Esmeralda är tyst en stund. Hon undrar varför Katarina är så hemskt arg. Ja, vad vill du göra då? Frågar hon till sist med lite försiktig röst. Jag vill leta efter skatter, säger Katarina. Det är det bästa jag vet. Hur gör man då? Frågar Esmeralda. För hon har aldrig letat efter skatter förut. Först måste vi ha tag på en skattkarta, säger Katarina och tittar sig omkring på gården. Hon tar Esmeralda i handen. Kom, så går vi bort till den där rabatten. Det brukar nästan alltid ligga skattkartor i rabatter. Har sett. Katarina har hittat något. Vad tror du att det är? Tror du verkligen att det är en skattkarta? I alla fall är det ett papper. Katarina vecklar upp det. Sen suckar hon. Hon kan ju inte läsa. Ah, det är ingen idé, säger hon ilsket och slänger tillbaka skattkartan i rabatten. Det är ju ingen idé med skattkartan när man inte kan läsa. Jag kan läsa lite, säger Esmeralda. Kan du, säger Katarina. Esmeralda svarar inte utan går bara och hämtar papperslappen. Hon vecklar upp den. Sen suckar Esmeralda också. För hon kan ju bara läsa orm och ost. Och det står varken orm eller ost på ett enda ställe på skattkartan. Ska vi göra nu då, säger Esmeralda efter en stund. Tyst, säger Katarina. Tyst, jag tänker. Katarina blundar bakom glasögonen. Och så mumlar hon någonting lågt för sig själv. Vad säger du? Undrar Esmeralda. Nu förstörde du ju allt, säger Katarina ilsket. Du måste ju vara tyst, har jag sagt. Esmeralda har inte alls lust att vara tyst. Alltid, alltid ska Katarina bestämma. Och så blir hon jättearg för ingenting. Katarina är riktigt dum, tycker Esmeralda. En riktig tjurapa faktiskt. Precis när Esmeralda tänker det, tittar Katarina upp. Och då har hon så där snälla ögon bakom glasögonen igen. Det liksom glimmar snällt om dem. Och då känner Esmeralda att hon tycker om Katarina i alla fall. Fastän hon är så dum. Är inte det konstigt? Och till gamla dansbanan, mumlar Katarina. Dansbanan, säger hon sen med sin vanliga röst. Vad är det för något? Nu vet jag, säger Esmeralda. Det kanske ska vara dansbanan. Gamla dansbanan där man dansar. Vad är det för något, frågar Katarina. Och nu börjar hon låta lite arg på rösten igen. Jag har aldrig hört talas om någon dansbana där man dansar. Det är där borta, säger Esmeralda och pekar. Kom så går vi dit då, säger Katarina. Vad ska vi göra vid dansbanan, undrar Esmeralda. Katarina suckar och tittar på Esmeralda som om hon var 2 år.
Hämta skatten förstås, säger hon. Ja visst, ja. Skatten. Den hade Esmeralda nästan glömt bort. Vad tror du att det är för skatt, säger hon när hon och Katarina springer iväg mot dansbanan. En massa guld, säger Katarina. Eller pärlor, säger Esmeralda. Eller godis, säger Katarina. En jättestor låda alldeles full med godis. Då kan inte Esmeralda låta bli att säga en sak, fast hon vet att nu blir säkert Katarina arg igen. Tänk om det är bananer, säger hon. Men tänk, den här gången blir Katarina inte ett dugg arg. Istället säger hon, tänk om det är två dansbananer som dansar med varann på dansbanan. Och så skrattar hon allt hon kan. Hon skrattar och skrattar och håller sig för magen. Och Esmeralda skrattar. Fast Esmeralda skrattar mest åt Katarina. För det där med dansbananerna tyckte hon faktiskt var lite barnsligt. Men det är inte klokt vad hon skrattar. Esmeralda och Katarina. Till sist så kan hon knappt gå för allt skratt. Utan måste stanna ett tag och riktigt skratta färdigt. Här har vi Esmeralda och Katarina igen. Nu har de hållit på och letat efter skatten i evigheter. Under stenar. Och i buskar. Och framme där orkestern brukar stå när det är dans. Ja, överallt har de letat. Katarina har till och med klättrat upp i ett träd och tittat bland grenarna. De ser inte särskilt glada ut längre, någon av dem. Typiskt, säger Katarina. Typiskt, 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 typiskt. Om vi bara hade kunnat läsa på den där kartan så hade vi säkert hittat skatten, säger Esmeralda dystert. Typiskt, Katarina igen. Vi går hem, säger Esmeralda. Och så börjar de gå hemåt, Esmeralda och Katarina. Ganska ledsna och ganska tjuriga. Plötsligt knuffar Katarina till Esmeralda, fast Esmeralda inte har gjort någonting. Men duns trillar Esmeralda i gräset. Först blir hon bara snopen. Hon fattar ingenting. Men sen blir hon ledsen och arg och ledsen igen. Hon pressar ner näsan bland grässtråna och tänker att nu ska hon minstans slå till den där dumma Katarina allt hon kan. Och sen börjar Esmeralda att gråta. Hon gråter, hon gråter, hon gråter. Och hon hoppas att Katarina ska bli riktigt orolig och tro att Esmeralda har slagit huvudet i en sten och håller på att dö. Nu känner Esmeralda att det är någon som klappar henne på ryggen. Och så hör hon hur Katarina säger, det är Esmeralda. Det var inte meningen. Det bryr sig Esmeralda inte om. Hon fortsätter att gråta allt vad hon kan. Förlåt, säger Katarina. Förlåt att jag knuffar dig. Esmeralda svarar inte. Hon tycker att Katarina gott kan få be om förlåtelse ett litet tag till. Så kan man ju faktiskt inte svara när man gråter. Det går inte att få fram ett ord när man har hela ansiktet fullt med tårar och snor och grässtrån. Esmeralda! Ropar Katarina plötsligt. Jag har hittat skatten! Esmeralda reser sig upp med ryck. Och kan du tänka dig? Under en buske precis där Katarina knuffade Esmeralda ligger en liten cigarrlåda. Och i cigarrlådan ligger en cykelringklocka och en flaska nagellack. Åh, vad bra! Snurrar Esmeralda mellan tårarna. Det är precis en sån där ringklocka som jag alltid har önskat mig. Åh, säger Katarina bara. Och vrider och vänder på nagellacksflaskan. Åh, vad fint.
Du kan få äta mat hos oss, säger Esmeralda lite senare till Katarina. Är din mamma hemma? Frågar Katarina. Ja, det tror jag, säger Esmeralda. Hon är jättesnäll. Ja, jag tycker nog ändå inte om det ni ska äta, säger Katarina. Vi ska få köttbullar, säger Esmeralda. Det måste du väl tycka om. Tyvärr, säger Katarina. Tyvärr tycker jag bara om lövbiff och bearnaisesås. Jo, det är ju förstås hemskt gott. Men det är så dyrt, brukar Esmeraldas mamma säga. Ja, men kan du inte vänta i mitt rum medan jag äter då? Frågar Esmeralda. Katarina funderar. Jo, säger hon sen. En liten stund kanske. När Esmeralda och hennes mamma sitter i köket och äter köttbullar och makaroner frågar Esmeraldas mamma precis som hon brukar fråga varenda kväll. Hur har du haft idag då, lilla gumman? Jättekul, säger hon med munnen full av köttbullar. Du ska inte prata med mat i munnen, säger mamma. Orm, säger Esmeralda. Och sen börjar hon att skratta. Vad är det med Esmeralda, säger mamma. Jag har fått en kamrat, säger Esmeralda. Hon heter Katarina. Vad roligt, säger mamma. Vad roligt att du har fått en kamrat. Hon sitter inne i mitt rum och väntar på mig nu, säger Esmeralda. Men tror du inte att hon vill ha lite köttbullar? Undrar mamma. Nej, säger Esmeralda. Katarina tycker bara om lövbiff och bearnaisesås. Konstig kamrat, säger mamma. Har hennes föräldrar verkligen ro med lövbiff och bearnaisesås varje dag? Katarina är inte alls konstig, säger Esmeralda ilsket. Hon är jättebussig. Hon är bussigast jag vet i hela världen. Sen följer mamma med Esmeralda för att fråga om Katarina ändå inte vill ha lite köttbullar. Men Esmeraldas rum är alldeles tyst och tomt. Hon har gått hem, säger Esmeralda besviket. Men vad konstigt, säger mamma. Jag har inte hört att det har smält i dörren. Och så går mamma fram till fönstret för att dra ner persiennen. Vilken fin teckning, säger hon och pekar på ritblocket i fönstret. Så går mamma ut i köket för att diska. Och kan du tänka dig vad som händer då? I alla fall ser Esmeralda det alldeles tydligt. Flickan i ritblocket blinkar med ena ögat till Esmeralda. Och så viskar hon så tyst att bara Esmeralda i hela världen hörde. Vi ses imorgon. Att ha en låtsaskamrat kan vara skoj. Esmeralda tyckte ju om Katarina fast hon inte alltid var så snäll. Och det bästa med fantasin är ju att då kan man själv bestämma precis vad som ska hända. På biblioteket kan du låna böcker om fantasifigurer, till exempel den här, Perry och osynlige Rolf. Och om du vill så kan du se det här programmet en gång till på söndag klockan 22:30 i TV2. Tällaisia mielikuvitusolentoja sinäkin voit piirtää, kaiken kokoisia ja kaiken näköisiä. Niiden kanssa voit keskustella ja keksiä kaikkea hauskaa tekemistä. Parasta mielikuvitusmaailmassa on, että saa ihan itse päättää, mitä tapahtuu. Tästä kirjasta Hissu yksin kotona saat selville, mitä Hissu tekee silloin, kun hänellä ei ole ketään tovereita. Piirtääköhän Hissukin mielikuvitusolentoja? Käypä kirjastossa lainaamassa tuo Oili Tannisen kirjoittama kirja, niin saat nähdä. Ja jos haluat katsoa uudelleen Esmeraldan ja Katarinan mielikuvitusseikkailut, voit tehdä sen sunnuntaina
kello 10:30 TV2:ssa. Och klockan 15 fortsätter TV1 med sportlovsmatiné. Men från Skol-TV var det slut för idag. För oss återstår bara att säga tack för idag och god middag.